Golf Living är till för alla. Vi riktar oss till dig som har passerat 60 år och bor i allt för stora hus eller för stora lägenheter. Att skapa sitt drömboende 6 månader i Sverige på din golfbana där du vill vara och leka med dina vänner och bekanta. 6 månader på sommaren i Sverige kan bytas ut mot 6 månader utomlands någonstans där du också vill ha ditt drömboende. Kontakta oss för Golf Living, Golf In, Golf Out så hjälper vi dig med att skapa en drömtillvaro resten av ditt liv.